då brukar det vända på de här lyckotavlorna. Det kan kanske imorgon, precis som förra veckan, vara en Volvobil någonstans i alla fall. Var med nu ikväll 18.30 med Bingolotto Bricks och så har ni chansen. Vi ses ikväll 18.30 TV4 Bingolotto. På söndagmorgnar i TV4 träffar vi först alla de tokiga djuren i Bluffarna och deras kamp mot den elake kladden Stino. Sen möter vi skogsfamiljerna som har tid för både skratt och bus. I Min lilla ponny får vi se de söta och färgglada hästarna på nya äventyr. Och så till sist, Dennis som tillsammans med kompisen Ruff ställer till med problem för mamma, pappa och grannen Farbror Nilsson. Massor med barnprogram varje söndag morgon med start klockan 8. Skriv två av farmors visdomsord från programmen på ett kort och skicka till TV Interbox 1900 581 18 Linköping. Du kan vinna en av tre mountainbikes. Junior Jeopardy. Så här brukar den gängse bilden av brandmän se ut. Men på räddningstjänsten i Borlänge finns fyra killar som ger brandförsvaret en annan dimension. Hur? Det ser ni i Stora Famnen. Söndag klockan 6 i TV4. Maj Fant. Jan Sjöman, Kalla fakta. Magnus Brygger, Våra pengar och stora pengar. Kristina Wik, programpresentator. Anders S. Nilsson, Rocksommar. Kristina Sävlund, programpresentatör. Claes Åkesson, Åkesson. Leif Loket Olsson, Bingolotto. Vi ses i TV4. Vad läser vi egentligen? Och ändå viktigare, vad läser våra barn? Jag tänker ofta på mina barn och barnbarn. Numera inser jag vikten av en kristen dagstidning. Därför ger jag mina barns familjer en gåvoprenumeration på tidningen Dagen. Ring 020 78 010 så får du ett vackert presentkort. I hjälpcentret Semiar i Rio de Janeiro ger läkarmissionen hundratals barn ett alternativ till livet på gatan. För 130 kronor i månaden medverkar du till att ett gatubarn räddas. Alternativet som både du och världen tjänar på. Ring 020 78 77 66 för mer information. Din röst kan avgöra deras framtid på skivmärket Prim. Ny musik, nya ansikten. Lyssna på Prims nykomlingar. Rösta sen fram den grupp eller artist du tycker är bäst. Röstkort och regler, det hittar du i skivan Nykomlingarna. Vi ska fortsätta den här lördagmorgonen i TV4 med Morgonluft och programledare är Thomas Sjödin.